På blomsterklädd kulle satt Hjalmar och kvar om forntida bragder en gång. På liljornas skälkar och rosornas blad sig bugade djupt vid hans sång. Och fåglarna sutt och så tysta på träden, på gyllene axeln på gungande seden. Det nickade bifall och vårvindens fläkt milt smekte hans panna, hans krigiska dräkt. Och hela naturen föryngrad och skön och mild i dess festliga skrud. Med nyflätad blomkrans och vårmantel grön nu log som en längtande brud. Och glädjens och ärans och kärlekens minne det höll hos sitt färgglas för ynglingens sinne. Och hoppet med vingar av guldflätad glans djupt bjöd honom ryktet så vanskliga krans. Då nalkades Hulda och drömmen försvann för ynglingens tjusande syn. Han såg endast hennes och rodnan som brann likt purpur på snövita hyn. Han kysste en tår från det strålande öga. Han tänkte på världen och sorgen så föga. Lycksalig han sjönk i den tillbäddas famn och glömde bort ära och rykte och namn. Du älskar mig Hulda och jorden mig bär bland rosor på dagpärlors stig. Du älskar mig Hulda och sällheten är ej mera en främling för mig. Till ledsnadens tomhet och saknadens smärta det finna i vägarna mer till mitt hjärta. Till nu är naturen och flicka med dig en paradis trädgård i den för mig. Min Hjalmar sad Hulda med ljuv melodi och tillslöt hans mun med en kyss. Så ofta jag sagt dig jag trogen skall bli detsamma jag svor dig ju nyss. Så svär jag ännu vid den himmel som hör mig att aldrig dig glömma vad dödet än för dig. Att blott för min Hjalmar jag klär mig som brud och sviker jag eden så straffar mig Gud. Så levde den lycklige Hjalmar en tid och sommaren flydde sin kos. Med sommaren flydde den gyllene frid likt dagens förvissnade ros. Nu utbrast krigets förödande låga. Från sörjande mön måste Hjalmar nu tåga. I härnad och Hulda med kärlekens glöd hon svor honom trohet i liv och i död. Ett år var han borta och friden solid nu växte i riket på nytt. Slut var nu det grymma, det blodiga kiv och sorgen i glädje förbytt. Med ax och med frukter sågs jorden sig smycka. Då skyndade Hjalmar sig hem för att trycka sin längtande brud till sitt trofasta bröst. Att byta dess saknad i sällhet och tröst. Helt nära hans hem kom den åldriges vän, en granne och tryckte hans hand. Välkommen behjärtade yngling igen från striden i främmande land. Tack Sven, sade Hjalmar, men hur mår min flicka? Jag gillar till henne och snart skall hon blicka med himmelskt förtjusande ögon på mig. Du hindrar mig Sven, jag begriper ej dig. Men Sven tog i betslet och ryckte hans häst tillbaka den ystra ett steg. Jag fruktar du blir ingen välkommen gäst. Här stannade Hjalmar och till. Bemannade yngling med mod för att höra en tidning som hela din glädje skall störa. Vet du att skön Hulda förskräckliga bud i dagar den stolte Sebastians brud. Å himmel och avgrund röd Hjalmar och slog förtvivlat stål handskarna hop. Endast du väntar, jag träffar dig nog och du för den åldriges ro. I spårsträck han red till den trolösas hydda där fönstrena boro med blomkransar brydda och taket gav genljud av gästernas
sång av harpors och bägares klang på en gång. Men brudgummen höjde mot Hjalmar sitt svärd, men Hjalmar han svängde och sitt. Då ropte han nu sling att du är du värd, mitt svärd biter bättre än ditt. Som lejon de kämpade emot varandra, en stred för livet av hemstred den andra. Som eldlyste ögonens gnistrande par, men segern en oviss en oavgjord var. Så stötte ung Hjalmar sin klinga med makt i hatade motståndarns bröst. Men denne åt honom ren dödsåret brakt och blek och med rosslande röst. Sjönk ynglingen ned vid förräderskans sida som icke upphörde att gråta och kvida. Då hon på den döende älsklingen såg så skön som en avhuggen gärning kan låg. Och ved mig min Hjalmar jag svek, hon ropte och händerna vred. Att svära är lätt men det är ingen lek, att bryta så trolöst sin ed. Och samvetskval lägrades i kring dess hjärta, och inom tre dagar hon dog ut av smärta. Vid sidan av Hjalmar hon jordades då, ett brudpar i graven det blev oändå. Var gång säger sagan när midnatten har sin stjärnströdda florslöja sträckt. Kring jorden och skylten med vingarnas par går Hulda med silvervit dräkt. Kring kullen där ofta med Hjalmar hon sutit, just där hon gjort eden hon trolöst har brutit. Och suckar och klagar så ängslig och blek, och ve mig min Hjalmar jag svek.